Känns som att Syfle där, välkommen till en kort random video, eller inte så kort, men jag och Linus här och jag ska möta han i en match och där har vi två andra. Och mina vänner, det är Bosse bland annat, Bosse Kingen, du vet Pontus. Trust FIFA, då har du Bosse Kingen, IRL. Eller nej, för du kollar ju på en skärm när du ser det här, men... Ja, men jag är i alla fall Bayern och Linus här, klassiska elvan, fan är fjol. Men vi kör igång. Fan! Jävla sopa! Nu då, Lewandowski. Nu missar vi inte. Dowski. Linus. 1-0. Och det är kontring. Kontring, det är Lewandowski. Det är kontring. Det är 1v1. Kom igen Lewandowski. Sweaty. Robben. Det där är gay mot en kompisik. Okej, halvlek. 2-0 till mig. Mot Linus. Nej, kom och kolla då. Jag har statsen, kanske lite svårt att nöja mig för de andra pratar också, men jag har statsen. Så. Men vi vidare innan andra halvlek. Det är jag bara tack. Den vinner vi, nu blir det mål igen. Oh my god. Åh, Müller! Müller! Jag behöver inga fläggelse, jag har tillräckligt. 3-0, easy. Ja, jävla easy. Nu jäklar, kom igen. Kom igen. Åh! Oh! Ja, målvakten. Nu, kolla nu, nu kysser vi. Ja. Hur blev det den? Linus klickade så han blev målvakten och så... Vad gör Linus? Annars hade den där aldrig gått in. Nej, den hade inte gått in. Jag vet, FIFA eller det är lite beröm. Vad gör han? Jag vet, det är lite beröm. Ge mig lite beröm. Åh, och så en där i mitten. Vi drar en fuling grabbar, vi drar en fuling. Åh, switch the gay fag, nigga. Åh, skill go, fancy shot. Hey, fan han leker så mycket. Han leker. Ja, mål igen. 6-0. Kom igen nu Lewandowski, ska man dra en chip life? Nej, vi gör en sån där istället. Nej, det är 10-0. Det kommer inte bli 10-0. Dra en bug, dra en gay. Ja. Okej, okay, jag låter han. Jag gör så här så att han får göra ett mål. Wait. Ta det lugnt, dosan. Jävla kul. What thing är frispark? Ja, skitsamma, jag vinner matchen med 8-1. Mot Linus, tack för en god match Linus. Det är bra spelat. Om ni gillar videon, lämna like, kommentera vad ni tyckte. Men det var i alla fall, så vi hörs i nästa video, hejdå.